4.03 eller 6.205. Så jag skriver i potensform så har vi A där. 4 multiplicerar vi 4 multiplicerar vi 4 så har vi 4 upphöjt till 3. 3 stycken är de. B 7 multiplicerar vi 7 multiplicerar vi 7 multiplicerar vi 7 så är det 7 upphöjt till 4. C x multiplicerar vi x så har vi x upphöjt till 2.